I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi är samlade till vigsel mellan er två, Erika och Johan. Inför Gud och i denna församlings närvaro så frågar jag dig, Johan Adrian Aspenberg. Vill du ta Erika Eva Maria Fernström till din hustru och älska henne i nöd och lust? Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Erika Eva Maria Fernström. Vill du ta Johan Adrian Aspenberg till din man och älska honom i nöd och lust? Jag, Erika Eva Maria Fernström. Jag, Erika Eva Maria Fernström. Tar dig Johan Adrian Aspenberg. Tar dig Johan Adrian Aspenberg. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Ni har bekräftat detta inför Gud och inför denna församling. Nu är ni man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning. Nu och alltid. Varsågod, kyss.